En vietnamesisk bonde gick med två korgar mat, och under varje rishög det låg en handgranat. Han var en ganska ung man, och lugna var hans steg, och fram mot taggtrådsporten han gick sin sista väg. Hans far sköts ned av fransmän, sen våldtog de hans mor. Hans syster tog en yankee som mördade hans bror. Han hade flera systrar i byn han kommer ifrån, men de har rekvirerats till horhus i Saigon. Stanna, så går han bara på. Det vet man ju att bönder har långsamt att förstå. Nu vakten höjt geväret och ser sig runt omkring, och dessa jävla bönder, de fattar ingenting. Stången och fortsätter sitt krig. Rakt fram mot taggtrådsporten går hans barfota steg. 5 meter kvar, sen 4, sen 3, sen bara 2. Nu borde vakter skjuta. Plötsligt mening med bondens portbesök. Nu dånar explosionen och i ett moln av rök försvinner både bonden och vakten och hans port. Och vägen ligger öppen och uppdraget är gjort. Kämpar för sitt land. Nu strömmar fram mot porten ett FNL-förband. Och fångarna är fria och vakterna skjuts ner. Och fängelset med taggtråd, det finns där inte mer. Tack vare bondens offer kom tusen. Fast ingen känner namnet den unge bonden bar, så lever dock hans minne i folkets hjärta kvar. Ett folk med såna bönder besegrar sig så lätt. Det borde mördarbandet för länge sedan sett. Ur folkets breda massa som hotats till sitt hem föds alltid tappra hjärtat.